tre bilar. Vi har Uffe Eriksson i täten. Mats Andersson från Kinda. Tredjeplatsen då, teamkompisen Uffe, Timo Helgesson. Då har vi stopp på dem. Och här är det Karambolage-siktigt. Nu då, 7 plus 4, 11 poäng på Eriksson Helgesson. Får en teknisk flagg, ja. Han har bara halva bilen med sig. Robert Arvidsson är från Kinda. Teknisk flagg på honom. Lika med 0 poäng. Och det är de tre i täten som många på. Uffe Eriksson, Mats Andersson och Timo Helgesson. Mycket vinster då. Mats Andersson och den bilen. Helgesson som... 106 har en teknisk flagg om jag förstått det hela rätt. Det är Alexander Andersson med på en fjärde plats. Tommy Johansson står där nere, det är Uffe Eriksson, leder före Mats Andersson. Vi får 7 poäng på Uffe Eriksson. Vi får från Åtvidaberg.